Hej och välkommen till Vimic Academy. Jag tänkte visa lite justeringsmöjligheter då på aggregaten när det kommer till svärdmatning och hur vi löser problem ifall vi har bekymmer med att svärdet sågar fast. Jag tänkte vi börja kolla på det här aggregatet. Gör ett kap. Svärdet ska gå lämplig hastighet, får inte gå för fort, får inte gå för långsamt, men lämplig hastighet ut så det inte trycker fast kedjan i stammen. Tillbaka retur ska vara tämligen snabb, men han ska inte smälla. Så gör en provsågning. Och här ser ni att såghastigheten är väldigt låg. Han går väldigt långsamt, även svärd ut. Så vi börjar med att göra en justering på hastigheten på flödet. Och det gör vi utanför, mot aggregatet. Då det vi kan göra för att justera hastigheten på svärdet. Då har vi en strypbacksventil. In är för svärdretur, ut är för svärd ut. Då lossar han och öppnar upp för att släppa på mer flöde. Och så testar vi och ser hur det blev. Och nu ser ni ju att svärdreturen är betydligt fortare. Då gör vi ett test för att se om den här sågar bra nu igenom stocken. Och nu ser du att han sågar fast på en gång. Då ska vi göra en fin justering på svärdmatningen. Skälet till varför han nu sågar fast är för att vi har för högt tryck på svärdmatningen. Så han trycker fast svärdet in i stocken. Då har vi en fin justeringsventil här nere. Och enklaste biten att göra justeringar är att öppna den och backa ett kvarts varv. Och testa igen för att se ifall han fortsätter såga igen, fortsätter fasta. Nu är det så att det är så högt det där trycket att man måste öppna lite mer. Ja, men vi kör väl ett kvart i taget den tiden. Men nu var det rätt mycket. Okej, nu får vi testa. Jag har halvt kvar. Ja. Så får vi testa om det snurrar eller. Men principen är, vi backar ut den justeringen och provsågar tills dess att vi ser att han klarar av att såga igenom hela stocken. Så nu när man ser att svärdet såg igenom som det ska, behöver vi inte göra några mer justeringar. Men vi gör en tryckkontroll också för att vara på den säkra sidan. Och för det behövs en manometer. Och på Keto Forster V4, då sittsektionen som styr svärdmatningen är högst upp på det här ventilpaketet. Nu måste jag lite aktivera. Så vi gör så. Då kör vi såg. Vad låg det på? Det är 70 bar. Trycket vi ska ha på den sektionen ska ligga kring 70 bar.
Och de där mätuttagen mäter när svärdet går hem. Så sitter du och sågar ut så ger det ingenting. Du sågar ut och släpper svärdet, det är då det trycket du ska mäta av. Vi gör en sista tryckkontroll på mätuttaget på finjusteringsventilen. Och då sågar vi inte, vi kör bara svärdmatningen. Vad ska vi leva låg för tryck då, Jari? 18. Uppmätt på mätaren. Ja. Då så. Då ska trycket ut på det uttaget när du kör bara svärdmatning ska ligga kring 18 bar. Kör du för högt, då sågar han fast. Och om det är för lågt, då kan du få svårigheter med där riktningen, att det var så pass snett. Och så är det för lågt tryck på svärdmatningen, då kan han få för sig att börja såga snett in i stammen. Jag kan förresten presentera Jari Hakkala, Kone Ketonen. Vår expert på det när det kommer till aggregaten. Och tackar så mycket för din hjälp. Tack. En snabb sammanfattning. Har du bekymmer med svärdmatning eller såga fast? Hastighet på svärdet justeras på de två. Svärdretur, svärd ut. Kontrollera trycket här. Har du 70 bar, då är det bra. Sågar han fast. Finjusteringsventil sitter här. Öppna den skruven. Backa ett kvartsvarv. Testa såga. Tills han klarar av att såga bra. En kontrollmätning kan du också göra på det här mätuttaget. Bara svärdmatning. Ingen såg, bara svärdmatning. Du ska ha ungefär 18 bar. Så. Okej, bra. Då tackar jag.